är du bra på att träffa riktigt rätt med en kniv. Jag vet någon som är det. Oj, oj. En kortlek. Jag tänker att, och det är olika kort i den också. Det är viktigt också. När hemma säger också att det är olika kort. Thomas. Ja. Jag kommer att lägga ner kort så här. Ja. Du får säga stopp när du vill. Ja. Det var ingen stopp. Nej, det var ingen stopp. Det var ett ja. Ja, det är skillnad. Ja. Stopp. Okej. Okay. Menar du där eller där? Det är där. Där. Mm. Då har du ett kort. Okej. Okay. Nu. Jag vet inte vad jag som där är. Vad de heter. Det betyder. Ja, det gör ingenting. Men kommer du ihåg när du ser dem igen? Ja. Ja, det är det viktiga. För du ska nu försöka. Och nu har jag blandat. Säga stopp på samma ställe. Alltså inte samma ställe utan det stället där det kortet finns. Det är ditt jobb nu. Det fixar du. Får du det? Är du beredd då? Den var svart. Just det, så då, alla är röda tyvärr. Det är ett problem. Du får säga stopp när du tror att du ser. Det tog mig ett tag. Gjorde du det? Ja, okej, vi tar lite istället. Stopp. Där, är det där eller är det där? Där. Där. Okej, är du säker? Det var samma. Samma? Det är samma. Är det samma? Bra. Haha, snyggt jobbat. Bra att jag inte tog det här då. Det var en väldigt tur måste jag säga. Det är otroligt mycket tur i det här. Jag har en sån där. En sån där. Vad hör du? Livsfarligt. Kniv. Vad som helst kan hända. Okej. Är du modig? Eller är du modig? Nej. Vem är modigast? Jag. Du är modigast. Ja. För nu är det så här, man kanske tänker att jag fuskade med den här kortgrejen som jag gjorde, eller hur? Det tror jag inte. Tror du inte? Jag tror att det var du som var duktig? Uh-huh. Ja, ja, bra, bra. En del tror att jag fuskar. Och för att inte jag ska kunna fuska så fusksäkrar vi hela kortleken. Hur gör man då? För nu kan inte jag ändra ordningen, eller hur? Jag kan inte ta fler kort som du har. Jag tog fler kort som du såg innan eller hört. Den här. Jag kan inte göra någonting. Du ska nu spetsa kortleken någonstans. Och då kommer du att hamna ja, mellan två kort. Eller hur? Kör. Akta mina fingrar bara. Tänk på en sak. Vitt, det är servett. Rosa, det är fingrar. Så, ja. Och rött är blod. Det var rätt långt. Tror du du fick med ett kort? Tror du det? Eller träffade du utanför? Jag fick med, du fick med ett kort! Du fick med ett kort! Det var verkligen precis! Ser ni här? Ser ni? Hon har spetsat vid ett kort. Okej, vi ska se här då. Vad som... Och där har vi det spetsade kortet. Alltså det, och du gjorde verkligen en spetsning, eller hur? Och det hade du spetsat någon annanstans? Nej. Nej, utan du kände direkt, där var det. Alltså det här är ju makalöst.